Storbritanniens premiärminister David Cameron säger ikväll i en tv-intervju att också han har tjänat pengar via skatteparadis. Det handlar om en fond som han ärvde efter sin pappa. Samantha and I had a joint account and we owned 5,000 units in Blairmore Investment Trust, which we sold in January 2010. That was worth something like £30,000. Tillsammans med hustrun Samantha ägde alltså den brittiske regeringschefen andelar i faderns Panama-baserade fondbolag. Vid försäljningen vintern 2010 så var Cameron fortfarande bara oppositionsledare. Men några månader efter försäljningen av fondandelarna så kunde Camerons konservativa parti Tories gå i koalition med Liberaldemokraterna och Cameron blev premiärminister. Att den numera avlidne fadern hade ett fondbolag baserat i Panama fanns med redan när dokumenten började läckas. Och David Cameron har de senaste dagarna tvingats till flera skriftliga uttalanden som att han inte längre hade andelar och att han och familjen inte i framtiden skulle ha det. Men nu har han alltså berättat att familjen ägt andelar som såldes och beskattades för över 6 år sedan. Och han försvarar också faderns agerande att äga delar av ett bolag i Panama. I think a lot of the criticisms are based on a fundamental misconception, which is that Blairmore Investment, a unit trust, was set up with the idea of avoiding tax. It wasn't. It was set up after exchange controls went so that people who wanted to invest in dollar-denominated shares and companies could do so. And there are many other, thousands of other unit trusts set up in this way. It was reported to the HMRC, the Inland Revenue. It reported itself every year. It was properly audited. Ja, Kerstin Wersäll, ekonomireporter. Hur illa skulle du säga att det här är för Cameron? Ja, det här blev ju känt för bara en liten stund sedan och än så länge är det lite oklart exakt vad det han har gjort. Men vi hörde Cameron säga här att den här fonden har inte konstruerats för att undvika skatt. Men med största sannolikhet så är det exakt det den har gjort. Sådana här upplägg konstrueras för att man ska slippa betala skatt. Och sen att bara förekomma på de här listorna med diktatorer, maffiabossar och ekobrottslingar, det är inte bra för en premiärminister. Nej, och hans namn är ju, kan man väl säga, det viktigaste i härvan hittills. Kan det komma fler prominenta personer? Ja, det är nog väldigt troligt att det gör det. Det kommer fram nya saker och uppgifter i den här härvan hela tiden. Tittar man på Sverige så har det pratats om att det finns flera hundra svenska namn i den här läckan. Och vilka de är vet vi fortfarande inte. Vi får se. Och om vi vänder blicken mot den svenska delen av Panama-dokumenten så sa Nordeas vd Kasper von Koskull idag att det inte finns några bevis för att Nordea har använts till skatteflykt. För idag svarade bankens ledning något motvilligt på frågor efter de senaste dagarnas avslöjanden om att banken hjälpt människor att skattefuska. Jessica Josefsson bevakade presskonferensen. Det var en spänd stämning när Nordeas ledning idag skulle försvara sig mot uppgiften om att Skandinaviens största bank kan ha hjälpt kunder med skatteflykt. Något vd:n tar avstånd från idag. We do not accept that the bank is used as a platform for tax evasion. We cannot be a means for tax hiding or tax evasion for any of our clients. SVT:s Uppdrag granskning har avslöjat att Nordea och deras kunder använt skatteparadisupplägg via Panamabyrån Mossack Fonseca. Nordea lät det ske så sent som i fjol, trots att banken ändrade sin policy redan 2009. You said you lost customers when you changed your policies in 2009. How many customers did you lose? 1,000, 2,000, 3,000? Yes, it's around 4,000. 4,000, right. And how much money did you lose for that? I don't have that number. Why? Well, if we lose it, we lose it. I think if we lose it for those reasons, I don't care. Idag erkänner vd:n att han också varit delaktig i det uppmärksammade miljardlånet till en kazakisk oligark. Nu ska Nordea utreda sig själva. De verkar ta det här på allvar. De hade förberett sig väl. De verkar inte vifta bort i alla fall. Men de vilar nog lite på hanen för att de misstänker nog att det kan komma fram mer skräp i den här affären än vad som kommit fram hittills. Kerstin, vad säger du om Nordeas förklaring? Jag tror inte om Nordea vill komma ur det här med heden i behåll. Nordeas vd säger visserligen här att han är arg och besviken. Men han tycker inte att banken har gjort något fel.
Han fortsätter att hävda att Nordea har inte hjälpt några kunder att smita från skatt. Samtidigt så säger Nordea då att de bryter samarbetet med den här advokatbyrån och de ska se över sina rutiner. Då kan man ju fråga sig varför de gör det om de inte tycker att de har gjort något fel. Men om det nu skulle komma fram fler uppgifter, hur allvarligt skulle det vara för Nordea? Ja, vad det betyder rent konkret får vi se när Finansinspektionen är klar med sin utredning. Det kan handla om att de kan få böter, de kan få anmärkningar. Men det hårdaste slaget är nog mot bankens förtroende. De kunder som vi har pratat med de senaste dagarna är ju, många är väldigt upprörda och de hotar med att lämna banken. Och det här måste nog det börja ta på allvar och försöka återupprätta förtroendet. Tack så mycket, Kerstin. Och nu ska det handla om någonting helt annat. Alltså,